42.07 är frågan. Vilken av olikheterna A till D beskriver det vita och röda området i koordinatsystem? Okej, bara vita och röda. Så röda linjen först säger vi. Röda linjen. Okej, så har vi I är lika med. Varje gång jag stiger ett steg till höger, det blir 2, så blir det 2x och m är 3. Plus 3. Så. Och vi skulle prata om det här området. Och det under linjen, så den vita området. Och så bara I är mindre eller lika med 2x plus 3. Men som ni ser, det finns ingen som visar just nu. Så de har flyttat så här. Minus 2x, minus 3, minus 2x, minus 3. Så har jag I minus 2x, minus 3 är mindre eller lika med 0. Den här blir 0 allihopa där. Okej. Men om vi tittar en gång till, det finns ingen. Jag ser bara plus, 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 minus 3. Jag måste säga 2, x minus negativ. Men jag har ingen negativ x där. Negativ 2x ser jag ingen. Men däremot ser jag att jag kunde göra den till positiv genom att multiplicera den med 1. Så har jag 2x. Multiplicera med negativ 1 menade jag. Minus y plus 3. Och sen när man multiplicerar eller dividerar med negativ så byter man riktningen på olikheten. Så det blir större än 0. Vilken av dem som visar nu? Det visar det D. Okej. Så har vi här nu då den röda linjen igen. Röda linje. Så har vi I lika med. Det är ett steg, två steg upp till höger, ett steg uppåt, en halv x. Och därmed 1. Så om jag multiplicerar båda led med 2, så får jag 2i är lika med x plus 2. Okej, det här är min röda linje. Men då pratar vi om den här området, alltså det vita området. Så vita området, så pratar vi om 2i är större eller lika med x plus 2. Tittar jag, det är ingen som säger det, så subtraherar jag både led med x och 2. Negativ x, negativ 2. Så är jag 2i minus x minus 2, är en 0 allihopa där. Är större eller lika med 0. Tittar jag en gång till, det finns ingen som säger det. Men däremot jag skulle ha positiv x allihopa. Så jag kan göra det genom att multiplicera med negativ x. Så har jag x subtraherar med 2i. Och därmed 2. Och sen byter jag riktningen på dem. Mindre eller lika med 0. Vilken av dem som säger nu då? Är det minus? Och det ska vara b som säger det.